Welcome back to another video with Let's Feast! Hello. My name is Christian and this is... Doris. För idag, kära vänner, så ska vi då göra en video utöver det vanliga som vi då alltid gör. För det finns en liten app där man dansar väldigt mycket på, vad kallas den? TikTok. Och på den appen, alltså det har ju alltid liksom varit en trend. Men just nu är det väldigt populärt att testa konstiga matkombinationer. Ja. Och vi känner liksom, vi har kollat, vi har researchat, vi har forskat och helt enkelt tagit fram de mest konstiga matkombinationerna vi kunde hitta. Yes. Och vi har då laddat upp med 10 stycken matkombinationer som vi ska testa idag. Jag tänker vi tar och börjar direkt, vi tar inte och skjuter på ett. Och vad har jag här framför mig, Doran Dorito? A graph. Här har jag då lite vaniljglass. Och vad är det här för någonting då, Doran Dorito? Olivolja eller? Vaniljglass med olivolja ska tydligen vara jättegott. Jag har ingen aning, jag är väldigt skeptisk måste jag säga. Det låter inte gott, men vissa av de här sakerna sägs det ska vara sjukt gott. Så vi tar helt enkelt och öppnar upp glassen. Vi tar en liten skopa. Vi lägger den här på tallriken. Och sen är det som så här, jag såg den här idag faktiskt. En liten bensindunk med olivolja. Den var lite gullig liksom. Att jag kände att ja, varför inte hälla lite tinner på glassen liksom. Så vi tar helt enkelt och strizzle. Är det verkligen olivolja? Smörig, mjuk och mild smak. Olivolja samt sammansatt av raffinerad olivolja och jungfruolja. Så en liten blandning mitt emellan då. Vad tror du Doran? Tror vi på det här? Nej. Jag kan säga att jag är lite skeptisk. Men alltså, vi är ju här för att testa så att ni slipper göra bort er. Olivolja med vaniljglass. Skål. Nu kör vi. Smakar ingenting. Nej. Faktiskt inte, det var konstigt. Jag förväntade mig att det liksom skulle smaka så här konstig olivolja. Men det är ungefär, alltså det smakar vanlig vaniljglas kanske. Men bara typ att man har fått. Förstärker det smaken lite kanske? Nej, jag var besviken. Det känns ju väldigt onödigt att behöva liksom köpa olivolja som är väldigt dyrt för att sätta på en glass och så blir det ingen skillnad. Nej, det vart ingen skillnad. Nej, det här debunkar vi, den var skit. Skit. Och till vårt nästa experiment så behöver vi då en vattenmelon och amerikansk gul mustardation, alltså senap. Man ska tydligen ta en slice med melon, man ska hälla på lite gul senap och det ska tydligen smaka mumma. Mm. Vad tror vi? Nej, det kan jag inte tro är så gott. Du tror inte det? Lite gott kanske. Så nu är problemet här, jag försöker ju då skära en vattenmelon med en plast. Har du ingen såg? Jo, jag har såg och jag har allt möjligt. Men jag känner, varför ska vi liksom göra det så komplicerat? Och nu är det klart också att vi valde den mest omogna bananen. Melonen som fanns i lådan liksom. Tänkte du på banan? Ja. Bananen. Det var kul. Jag fick ut en liten bit melon i alla fall. Här har vi då vattenmelon. Så tar vi delar den först i 2 stycken bitar här. One for you, one for me. Så, nu tar vi lite mustardation på. Oh jäklar, den blir din. Okej, Doran, är vi redo? Ska vi se om det här är så gott som de säger på TikTok. Alltså vi är ju ärliga, vet ni. Ni får ärliga reviews. Skål, 1, 2, 3. Du är snuskig. Fy faro, det där var snuskigt. Nej, det var jättegott. Det var som att käka en varmkorv samtidigt som att käka en efterrätt samtidigt liksom. Det funkar inte. Det funkar, det var jättegott. Ni borde testa. Tycker du? Ja. Ni borde inte testa om ni lyssnar på mig. Lyssna på mig. Här har vi split decision då. Ni får lyssna på den ni känner att ni vill lyssna på. Kan inte ni göra sånt så här? Gå ner i kommentarsfältet, kommentera Team Doris eller Team Christian. Låter det här gott? Ja. Det låter inte gott, men det var gott. Jag försöker få dem på min sida nej, nu Doris. Det var jättegott. Och gör så här, om ni vill testa det här eller om ni har testat, kommentera Team Christian eller Team Doris. Så vi helt enkelt går till nästa del. Jag kollar på min fusklapp där borta som då är gurka och socker. Här har vi gurkan och där har vi sockret. Ja, och du behöver en tallrik då. Ja, och vad är liksom meningen med det här? Vad ska det smaka då? De säger ju då att gurka och socker tillsammans ska smaka vattenmelon. Väldigt skeptisk, eller? Nej, jag tror det. För att gurka är ju typ släkt med vattenmelon. Är de kusiner? Syskon. Typ tvåäggstvillingar. Ja. Ja, vi tar helt enkelt och slicer upp en varsin skiva, doppar den lite socker. Och så får vi helt enkelt se om det nu smakar vattenmelon eller inte. Lite skeptisk, men som sagt, let's feast here for science. Här har du en bit. Så tar jag doppa den så här liksom i socker. Den ser väldigt god ut. Ja, jag skulle säga den ser ganska god ut. Åh jäklar.
Det var inte lite sockerkick där inte. Okej, okay, Doran, är du redo? Skål. Ja, skål! Ett, två, tre! Ja. Nej, fan det var vidrigt. Jag förväntar mig ändå lite någonstans att det kunde smaka vattenmelon. Ja, vad smakar koriander för? Va? Någonting är fel på dina smaklökar alltså. Någonting var äckligt, det smakar bagga. Det var inte gott, det kan jag konstatera. Smakar typ insekt. Det funkar inte var alls. Var det en dålig gurka eller? Jag vet inte. Men vi tar och kastar den där åt pipsvängen. Don't try this at home children. Nu är det dock dags för nästa experiment. Och den här har faktiskt Doran Dorito testat. Jag vet att hon fullkomligt älskar den här. Det här är tydligen, ja du kan ju ta och berätta. Ah, det är tiki-tok och så är det paprika och Philadelphia-ost. Ja, alltså man ska då ta pepper and sandwich filling. Vilket jag tror på svenska, sandwich filling är då Philadelphia typ. Och det man då ska ta och göra är att du helt enkelt, du tar din paprika här. Jag vet, jag ska bara säga en sak. Ja. Sandwich filling egentligen där de har på. Ja. Det här är ju egentligen så här keto-diet eller vad det heter. Att du inte äter så här pasta och sånt. Okay. Och då äter de typ, kan de äta... Det här istället för brödet. Jaha. Äter de. Och så är det ju sandwich filling är ju skinka. Och så har de ju den där Philadelphia. Och så äter de som en macka, som macka. Ja, exakt. Okay. Och så brukar de göra tomat. Och sen istället för brödet. Ja, de använder paprikan istället för brödet alltså. Ja. Okej, okay. Det är ganska smart ändå. Speciellt i alla fall om man är gluten och får det i prutten liksom. Men här har vi då en, man ska tydligen göra, eller Doran, hon brukar då göra såna här slags slicer. Mm. Så jag tänker vi är lite smarta och skär runt själva kärnhuset eller om man säger. Mm. Och nu tar vi helt enkelt, öppnar Philadelphia. Och jag vill bara säga en sak. Ja. Jag har alltid kört med smaksatt Philadelphia. Har jag någon gång köpt original? Aldrig. Nej, nej. Vet ni hur god originalet är? Är den där? Alltså jag har alltid tänkt så här, fan vad äckligt, det smakar ingenting du vet så här. Ja, ja. För att det inte är smaksatt. Ja. Men den är god. Alltså den är så god. Ja. Hörde du voice cracken? Jag var helt upprörd kände. Helt uppäggad. Här har vi då i alla fall två stycken Philadelphia med inget bröd, inget gluten för prutten. Mm. Och står vi helt enkelt och skålar. Och Doran, du vet ju att det här är gott. Jag har smakat det en gång för länge sedan. Nu kör vi. This is heaven. Mm, känner du vad god den är original? Mm. Den är väldigt krämig och väldigt fyllig och väldigt aromatisk. Aromatisk. Den var god. Den var god. Ja, mm. Ja, det här kan jag helt klart tipsa. Att det här skulle jag lätt kunna ta liksom på frukosten, mellanmål, snacks till barnen, vad som helst, för den är söt, den är god. Starkt recommend. Mm. Mm. Jävligt gott. Nästa grej vi har tycker jag är helt sinnessjuk. Jag får inte ihop det i min hjärna. Men det är i alla fall tomat och choleide. Kan det vara gott? Mm-mm. Det är ungefär som ketchup och choklad. Alltså det funkar inte, det låter inte bra. Nej. Men så vet man ju inte, alltså, man kan ju få sig en chock. Så vi tar helt enkelt och slicear upp två stycken skivor tomat här. Eller kanske räcker med en skiva som vi delar på. Så kul ska vi kanske inte ha. I don't like chocolate. Nej, Doris no like chocolade. Så vi, här har vi då en slice där, en slice där. Vi tar... mycket choklad du har fått mig att äta på de senaste videorna. Ja, kanske. Mm. Men i alla fall, här har vi då Marabou-choklad med tomat. Kommer det bli en smaksensation? Skål! Jag kan liksom inte bestämma mig. Är det äckligt? Är det gott? Är det äckligt? Nej, det är gott. Är det äckligt? Jag vet inte. Smakar skit, mannen. Tycker du? Alltså jag som sagt pendlar lite. Ena stunden tyckte jag det var gott, sen tyckte jag det var äckligt. Nej, det var ingen höjdare för mig. Men jag älskar ju Marabou-choklad. Så Marabou-choklad, det är den godaste chokladen i världen. Tycker man om choklad så skulle man ju tycka om det där. Jag tror det. Jag tror det här kanske är bäst att ni utvärderar det hemma. Mm. Och kommenterar sen vad ni tycker om det här. För jag är väldigt osäker ärligt talat. Men jag tar och kommer med min fusklapp som då säger nästa sak vi ska blanda är Coca-Cola plus kyckling. Skojar du? Fett konstig blandning. Men jag vet ju att man kan liksom tillaga kycklingen i cola och koka den och så. Det blir ju jättegott. Men du brukar göra dina ribb. Jag brukar göra revbensspjäll med till julen liksom. Med mus. Ja, exakt. Så vi tar en skål Coca-Cola har vi här. Häller in lite cola i själva skålen. Och här en färdiggrillad kyckling från Lönneberga. Men det känns ju dumt, vi behöver inte ta hela. Eller? Nej. Vi tar en liten. Hur gör vi? Ska vi bara slice upp den lite? Ta bara lite av bröstfilén. Ja. Ja, nu är den ju felvänd. Hur vänder man ett barn om den är i magen, Doris? Den är liksom så här fel...
varför gör du så? Hur vänder man mot barn? Ja, hur ska jag kunna veta det? Så, nu är den i sätesställning. Vi tar och skär ut lite kyckling här då. Ska vi testa att bara doppa den i kolan liksom, eller? Ja, jag vet inte vad det är man ska göra. Jag vet inte heller, jag bara läser ju så här recept ifrån TikTok. Ja, den här nybakad. Ja, här har vi då kyckling som vi då helt enkelt tar här och... lyssna. Doppar i kolan. Är vi redo att smaka då? Nej! Du ska inte kasta i den, du ska doppa. Okej, ett, två, tre, skål! Skitäckligt. Tycker du? Ja. Mm. Jag tyckte den var god, den fick liksom lite sött utanpå. Men det känns ju onödigt att wasta sin cola liksom. Eller kycklingen. Eller kycklingen, ja, för all del. Ja. Nej, jag gillar inte. Nej, känns väldigt onödigt. Det var liksom ingen ny smaksensation. Det var bara så här, ja, det är ungefär som du doppar något i vad som helst. Ja, vi kollar på fusklappen som då säger att vår nästa sak är jordgubbe med balsamico. Och den här kombinationen tror jag faktiskt kan funka väldigt bra med tanke på att balsamico-vinäger är väldigt surt samtidigt som jordgubben är väldigt söt. Jag personligen fullkomligt älskar ju balsamico-vinäger. Så vi tar lite där, Doran Dorito, lite på din. Och står vi helt enkelt och smakar. Kommer det vara gott? Jag vet inte. Det var faktiskt gott. Oh, vad var det för smak? Jag vet inte. Mm. Vanlig balsamico-vinäger. Den här balsamico-vinägen var godare än de vi har smakat innan. Ja. Mm. Alltså jag skulle säga att det var gott. Alltså det funkar liksom. Som sagt, det söta med det syrliga. Men jag tycker inte det är jättekonstigt med jordgubb och balsamico. För jag menar, du har ätit sallader och sånt. Så är det strisslat balsamico-vinäger. Ja, och haft jordgubb i salladen kanske. Ja, det kan ju inte vara jättekonstigt. Men det var helt klart gott. Det får godkänt. Ja. Men tiden är då kommen och går till vår absolut sista sak. Låt mig tjuvkika. Som då är Oreos med apelsinjuice. Va? Den låter snuskig. Men det ska tydligen smaka som apelsinchoklad, sägs det. Om det faktiskt kommer smaka det. Jag har ingen aning. Men samtidigt finns det bara ett sätt att ta reda på. Vi tar helt enkelt och häller upp lite apelsinjuice. Vi tar oss en varsin Oreo. Och sen ska man typ dunka den. Du vet, så som man dunkar liksom i mjölk. Mm. Doppa alltså. Ja, man dunkar, säger de i USA, in i Amerika. Nej. Jo. Säger de dunk it in the apelsinjuice. Yes, Dunkin Donuts. Man ska dunkin dunka in dem. The orange juice. Yes, dunk it in the orange juice. Korrekt. Här har du en Oreo. Här är jag en Oreo. Vi tar helt enkelt och doppar. Ska vi smaka apelsinchoklad? Är vi redo? 1, 2, 3. Åh jävlar. Vad sjukt. Den var störd. Det var sjukt. Det smakar exakt som såhär. Romerska bågar. Ja, alltså apelsinchoklad up in the day. Jag hatar apelsinchoklad. Det var sjukt. Det var jättekonstigt. Helt klart god. Alltså gillar man apelsinchoklad, då ska du lätt göra det här. Det fortsätter komma nya konstiga smakkombinationer hela tiden. Mm. Vill ni att vi ska göra en del 2, gå ner och smasha tummen upp-knappen. Och nu är det som så här, vi har sett det att 60% av er som kollar på vår YouTube-kanal ännu inte prenumererar. Och när ni prenumererar, gör i sin tur att vi kan fortsätta leverera videos. Vi kan fortsätta köta. Så om du ännu inte prenumererar på kanalen, gå ner och gör det. Jag har bara en grej att säga innan vi kör avslut. Om ni har konstiga matkombinationer som ni vill se oss göra, skriv det här ner. Ja, snart! Kommentera det! Så vi säger vadå för någonting, Doris? Toodaloo!